Tiden är kommen, mina vänner. Streamen på den här YouTube-kanalen har återuppstått. Kära prenumeranter, kära vänner, hoppas att ni har det bra. Jag hoppas att ni har saknat mig, för om ni har gjort det så tycker jag för fan att du ska trycka på tummen upp-knappen om du har gjort det. I hope so. Så här är det. Tiden är kommen, mina vänner. Tiden är kommen. Vad innebär det? Jo, jag har nu fått mitt wifi, nya wifi, som jag pratade om förut. Vilket innebär, vad då? Jo, att från mig imorgon drar jag igång streamen igen. Och jag sa ju det att det vi kommer att börja med att spela imorgon, det är ju det där spelet som jag visade när jag la ut den här informationen om att jag inte kunde streama något mer. Med andra ord, vi ska börja spela spelet La Noire, ska vi göra. Och någon gång under kvällen kommer också att komma upp en till video där jag läser om något helt annat. Som en liten provsmak av vad som kommer komma längre fram här nu. Som jag tror att ni kommer att digga, ni som gillar skräck. Och ni som gillar att bli rädda så ni nästan pissar på er. Så lovar jag att ni kommer gilla den videon som jag kommer lägga upp ungefär någon gång under senare kvällen. Jag vet inte, det beror på. För jag blir tvungen att lägga upp från min dator. Så att det kan komma när som helst på kvällen. Så jag räknar med det. Men det här blir inte alls någon video, utan det här är bara information till er som inte har min Discord-kanal överhuvudtaget. Och varför ni inte har det, det undrar jag också. Så varför inte bara gå in i beskrivningen, gå med i min Discord-kanal. Först och främst så måste du först ladda ner appen Discord, eller om du har det på en dator eller platt eller what the fucking ever. Registrera dig gratis, det kostar ingenting. Och det tar typ bara cirkus två minuter att göra det. Sen när du har gjort det så är det bara att du trycker på den här förbannade länken i beskrivningen och joinar min Discord. För där får ni reda på allting. Därför så gör jag en sån här minivideo. För att informera er som inte har joinat tyvärr min Discord. Så att ni får reda på det ändå. Så jag är ganska bussig om det. Så att, men ni som har den möjligheten att kunna skaffa Discord tycker att ni ska göra det omedelbart. Och gå med i min Discord. Gör det. Så att, hur som helst, stream imorgon klockan 3:30 cirkus där omkring. Det kan hända att det blir lite senare, det beror ju på. Men i så fall blir det senare, då kommer jag skriva ut det på min Discord-kanal. Så att ni som har tillgång till min Discord, ni får ju reda på det den vägen. Men jag beräknar att det blir 3:30, är tanken i alla fall. Och då kör vi La Noire. Jag har ju spelat det lite nu. Bara för att jag har inte spelat det sedan jag hade Xboxat. Och det var ju skitlänge sedan. Så nu spelar jag igen utanför streamen. Bara för att friska upp minnet lite grann. Men när jag kommer spela det på streamen. Då kommer jag börja om helt från scratch. Så ni får liksom se från början till slut. Och det är så här också att La Noire är ganska långt spel. Så det kommer bli säsong grej av det här. Så det kommer bli som nästan Subnautica, fast det här är ju liksom betydligt mycket mer. Och det här är ju liksom, ni som vet vad det här är för spel, ni vet ju att det tar tid liksom. Och det blir ju svårare och svårare också. Jag kan ju kortfatta att det är ju kriminalspel. Utreder mord och dylikt. Man får ju förhöra folk lite i det. Och man ska ju liksom försöka och när man förhör någon och ska sätta dit den misstänkta, då ska man liksom, ska man ju lista ut om den personen ljuger eller inte. Vissa gånger får jag ju ta hjälp av YouTube för att, ja, det är liksom, ja. Men hur som helst, La Noire imorgon, 3:30. Då vill jag se att ni sitter beredda och klara vid eran dator, mobil, PS4, PS5, Xbox, vad fan det nu är! Vad ni nu tittar ifrån. 3:30, absolut senast. Hoppas jag att vi ses då, mina vänner. Fan vad jag längtat efter det här. Och hoppas att ni också har gjort det. Som sagt, har ni gjort det, tryck då för helvete tummen upp knappen. Och droppa gärna en kommentaren också då. Sådana fall, om ni har längtat. För det har jag gjort. Fan vad jag längtat efter det här.
det är ju så, det, streamen är ju allt man har när man är en streamer, det, så är det ju. Sen visst, det är skönt att ha små pauser emellanåt, vilket man behöver, för annars går man i väggen. Så att det är egentligen så det är bara. I alla fall i min situation som streamar stort sett varenda dag. Jag har inget schemalagt på min stream, utan jag streamar när fan jag vill. Streamar jag på helger, då gör jag fan det. Så det är liksom det, jag har inget schema, så jag kan liksom starta när fan jag vill. Det är liksom... och det är så här, jag orkar inte gå efter scheman heller, för det blir bara så irriterande, för det är, ja. Så att, så enkelt är det. Men, vi ses imorgon, mina vänner. Och håller utkik efter kommande video under kvällen här också, för den kommer inte ni vilja missa. Ses imorgon, mina vänner. Jag älskar er alla. Ha det bäst. Hej på er.